Hej! Idag är det första advent och för att fira ska vi bygga ett pepparkakshus. Eller ska jag säga pepparkaksskepp? För det enda förslaget jag fick in på pepparkaksmodeller var skeppet från Among Us. Vilket låter som ett stort projekt, men jag tror vi ska klara av det. För till min hjälp idag har jag Amanda! Och Amanda har faktiskt förberett genom att göra en ritning och en design. Vad hände med den egentligen? Den glömde jag. Okej. Amanda har inte förberett någonting, men jag förberedde genom att skriva ut själva designen. Så vi kan väl utgå från den. Hade du någon plan för hur du hade tänkt egentligen? Ja, jag kan visa min vision. Okej, så jag har tänkt så här. Om vi ska göra allting så blir det väldigt många pepparkaksdelar. Så min vision är att vi tar bort alla de här tomrummen. Så att istället för att göra de här 3 väggarna till exempel så kör vi en vägg här. Och sen så kör vi en vägg ner här. Och så en vägg så. Och sen så kanske vi kan ha kvar det här ändå. Och så gör vi så liksom med hela skeppet. Att vi inte har allt det här vita utan vi tar bort allting där. Så blir det lite enklare. Jag förstår. Bra. Men då så, då ska jag sätta mig vid datorn och göra en modell över alla väggar och golv vi behöver. Sen får vi se hur stort vi kan göra det sen. Okej, så för att kunna bygga vårt pepparkaksskepp så måste vi veta hur mycket pepparkaksdeg vi har och hur mycket pepparkaksväggar och golv vi kan bygga. Alltså måste vi veta hur många kvadratcentimeter pepparkaksdeg det här kan tänkas bli. Och därför måste vi veta vad det här är för volym. Enkelt, eller hur Amanda? Ja. Jag tänker vi öppnar här. Ska vi approximera det här som ett rätblock eller en cylinder? Ja, så om vi trycker till den så blir det ett rätblock. Ja, men något sånt där. Så den här är då 16,5 cm lång. 6,5 cm. 4,5 cm. Så den här är då 482 kubikcentimeter. Och sen har vi 2 sådana här så vi får multiplicera det med 2 gånger. Så det var ett sätt, men vi kan ju också räkna ut volymen genom att använda Archimedes princip och doppa den här i vatten och kolla hur mycket det blir. Ska vi testa det? Ja. Ska vi kolla här hur mycket... Det jag försöker fundera 965 kubikcentimeter kommer vi fram till med mätmetoden. Hur många deciliter är det? Hur många kubikdecimeter? En kubikdecimeter är väl... Nej, det kan ju inte vara en liter. Jo, jag tror att det är precis så det är. En kubikdecimeter är 1 liter. Precis. Och 1 kubikdecimeter är 1000 kubikcentimeter. Ja. Så här fick vi 965 kubikcentimeter, så det är nästan exakt en deciliter. Nej. Liter. 1 liter. Ja, det är ett problem då, för om det är 1 liter då kommer den här öka mycket mer än vad vi har plats för. Men det där är inte 1 liter. Eller hur? Så den här mätningen måste vara något överskattad. Vi räknar med en massa hörn där. Ska vi testa och se hur mycket den stiger? Ska vi se. 4,5. Så vad säger det här om våra mätningar? Men när vi räknade och mätte, då dubblade vi den. Just det, vi har 2 pepparkaksdegar så det är 4,5 gånger 2. Mätmetoden fick vi 9,65 deciliter och med den här fick vi ganska exakt 9 deciliter. Det börjar likna något. Ska vi räkna då på 9 deciliter för jag tror den här metoden var mer exakt. Ja, den är mycket mer exakt. Okej, så då har vi 9 deciliter vilket var då 900 kubikcentimeter. Ja. För att veta hur stor yta av pepparkaksdeg vi kan få ut så måste vi veta hur tjock vår pepparkaksdeg ska vara. Precis, det står ju på den där som du rev av och slängde bort. 2 till 3 millimeter. Perfekt. Så då blir det då dividerat på 0,25 ungefär. För 0,25 centimeter är väl 2,5 millimeter. Så då har vi då alltså 3600 kvadratcentimeter pepparkaksvägg. / golv. Då kan vi skala vår ritning rätt.
Så, då har vi fått ut ritningen här. Det är en ganska bra storlek tycker jag. Det är värt att tänka på att det här är storleken som vi har på pepparkaksdegen innan den är gräddad. Den kommer ju expandera lite i ugnen. Men jag tror det kommer passa ändå. Ja. Frågan är hur vi ska göra med alla golvbitarna. För den är för stor för en plåt, så vi måste dela upp golvet i några olika bitar. Precis. Hur många olika? Och var ska vi klippa dem? Alltså ska vi bara köra 2 bitar? 2 borde ju gå. För det här får ju plats på en plåt. Men det känns också som att vi inte vill ha ett hack mitt i kafeterian. Vi kanske kan vi byta typ här? Det är sant. Går det? Det borde väl gå. Det här får plats på en plåt. Ja, Det får precis plats. det får precis plats. Ja, men då får det bli här då. Så vi bryter det här när man går från kafeterian bort mot Medbay och Engine. Och så byter vi här mellan Storage och Electric. Så men till och med här kan vi bryta så att det blir lite snyggt i korridoren. Så vi ska liksom... Så. Ja. Och i den här mätningen har vi räknat på att väggarna är 4 cm höga. Och då använder vi, 2728 kvadratcentimeter pepparkaksdeg om vi lyckas kavla den till standard tjocklek på 2,5 mm. Och vi har alltså 3600 kvadratcentimeter pepparkaksdeg i den tjockleken. Om jag nu har räknat rätt. Alla gånger tidigare när jag har byggt pepparkakshus har vi räknat fel på något ställe. Så vi vet inte var vi räknat fel än, men någonstans är det. Ni kan ju gissa redan nu nere i kommentarerna var vi har räknat fel. Ska vi börja kavla deg? Ska vi inte börja mäta och räkna? Ja. Ja, jag antar det. Förlåt för att jag är tråkig. Ordning och reda. Vi har cafeteria, weapons, O2, navigation, shields, communications, admin, storage, electric, lower engine, reaktorn, upper engine, security och medbay. Och sen vill du mäta typ alla väggarna. Sen vill vi mäta alla väggar. Okay. Ja. Nu har vi mätt alla väggbitarna. Vi har tur med att alla väggbitarna ska vara lika höga, 4 cm. Så allt vi behöver hålla koll på är hur breda väggarna ska vara. Så nu har vi mätt alla väggarna och sorterat dem i ordning. Nu ska vi printa också. Så vi behöver inte ha koll på exakt vart alla bitar ska vara. Bara att vi har rätt antal bitar av rätt längd. Så vi har matat in listan i datorn och sorterat den i ordning. Sen är det bara att se till att grädda rätt mängd bitar i rätt storlek. Och sen kolla tillbaka på ritningen vart biten av rätt längd ska vara. Så det här innebär alltså att vi har 92 väggbitar plus de 2 golvbitarna. Så 94 bitars pepparkakshus, vilket är garanterat det mest komplicerade vi har byggt hittills. Kommer vi hinna klart idag? Vi får se. Nu kör vi! Nu har vi tillverkat alla 92 olika väggdelar. Så vi har sorterat de här i storleksordning från minst, som är 1,3 cm lång, till den största som är 18,1 cm lång. Så det som återstår nu är att montera alla de här 92 delarna på de 4 delarna som är basplanen. Det var tänkt att det skulle bli 2, men vi delade en av dem i 3, så det blev totalt 4 delar, alltså totalt då 96 bitar. Vi började med de små och sen kom vi till dem på slutet här. Så var vi tvungna att ta ner höjden lite. Vi hade tänkt att det skulle vara 4 cm höjd på alla väggarna, men vi fick lite slut på deg. Så det blev bara 3 cm höjd på de allra längsta bitarna. Men vi klarade det med god marginal. Massa kvar.
Bra deg. Ska vi börja koka socker? Ja. Okej, då är vi äntligen klara. Här är vårt konstverk. Visst blev det bra? Ganska bra. Det blev bättre än förväntat. Så vi sammanställde alla 96 delarna. Det blev ingen del över, bara lite små grejer vi fick trimma. Nu har en bit. Det kan förväntat. Bra. Så vad är det egentligen som händer här? De här började i kafeterian och den här med hatten vet inte riktigt hur man spelar så den är kvar här, eller? Ja, jag antar det. Okej, eller så håller den på att tömma sopor, jag vet inte. Men här på andra delen av kartan så var det någon som sprang som en galning här genom upper engine ner till lower engine och in i electric och mördade den här stackaren. Och sen har mördaren flytt ut här och gömmer sig nu i storage. Jag tror det kommer gå bra för den här impostern för att de har redan ejectat 2 andra här. Så de ligger ute och går inte så bra ute i rymden. Vilket ytterligare talar för att den där är ny på spelet. Jag vet inte riktigt hur man ska rösta. Nej. Grattis till impostern. Glad första advent. Det här var ett bra sätt att spendera 6 timmar. Ja, det tog väldigt lång tid. Det var allt för den här gången. Hej!